Välkommen till Vegopodden. Det här är Mattias på tidningen Vego. Och idag träffar jag matkreatören och kokboksförfattaren Caroline Jönsson. Vi kommer att prata om det idylliska livet på landet, att odla egna grönsaker och var hon får all sin inspiration ifrån. Välkommen till Vegopodden, Caroline Jönsson. Tack. Vi har typ träffats ganska lite för att jobba mycket. Mm, ja men faktiskt. Och jag har aldrig varit här. Nej. Och alla mina min föreställning om dig är helt raserad. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Nej, det är fruktansvärt. Nej, men jag är en av de som har läst Gröna skafferiet. Mm. Det goda gröna. Och sen nästa bok, Den goda gröna julen. Den goda gröna julen, ja. Och man får så här bilden av att du går ut på morgonen och så brygger en kopp te som du har typ torkat själv. Mm. Och sen så har du så här bröd som du har bakat. Ja. Och gruddat. Och sen sitter du med hönorna. Ja. Det är så det är. Det är ganska likt så. Ja. Jag känner igen min morgonrutin. Men det brukar vara kaffe, inte te. Ja, men du har i alla fall rostat bönorna själv och malt dem. Kanske inte. Men teblandningar har jag gjort liksom. Ja. Så det är fyllt i skafferiet. Ja. Men på morgonen så är det kaffe som dricks i varje fall. Men gör du mycket själv? Ja, men det tycker jag. Absolut. Jag gillar att liksom testa och göra saker från grunden. Mest för att liksom få lite koll på hur det går till egentligen bara. Och sen mycket när man har trädgård och odlar och sådär, så blir det ju automatiskt ganska mycket liksom från grunden. Och då blir det att man gör saker. Men vad har du gjort i år? I trädgården eller liksom i... vad har du tagit från trädgården och så här förädlat? Vi har gjort lite teor. Men vad har man i te? Vad sa du? Jag har aldrig gjort te. Hur gör man det? Jaha, nej men då blir det ört-te-blandningar. Så det kanske gör en liksom så här sova gott-variant där man är ute och plockar lite kamomill i hästhagen här bakom. Lite lavendel och ja, blandar ihop lite olika. Mm. Jag testade faktiskt att surtanten Jenny, som du också har haft med i podden, hon tipsade om att man kunde fermentera så här rallaros. Så det testar jag första gången i år att göra det. Och sen torka det så att det blir typ som teblad. Men vänta, rallaros, det var det som vi kollade på där ute som var ogräs? Nej? Nej, det var molla som vi tittade på där. Jag är så dålig på det här. Okej, vad är rallaros? Rallaros är en sån här hög växt liksom, som växer typ överallt. Mm. Den har lite så här rosa magenta blomma liksom. Jättevanlig. Finns nog i nästan hela landet. Så bladen där kan man äta och de fick bli te. Hur fermenterar man det? Det var jätteenkelt. Det var bara typ att plocka massa blad och sen bara liksom knåda ihop det, typ som när man gör surkål. Sen i en påse, en plastpåse liksom bara, och tryckt ut all luften. Sen la jag det i ett köksskåp och så fick ligga typ 3 dagar. Aha. Och sen började det lukta lite så här sött och gott och då torkade vi det och sen, ja. Nu är det teblad. Ja. Gud vad kul. Ja. Hur är det att bo på landet? Det är mysigt. Jag tycker om det. Men så har jag mina små djur, mina katter och mina höns. Så vi har det lite mysigt. Jag är aldrig ensam. Nej, precis. Nej, vänta. Det funkar inte, det skämtet. Det var ingenting. Jag bara så här, är höns landets motsvarighet till katter? Men du hade ju katter också. Ja. Du hade bott här hur länge? I det här huset har jag bott i typ 6 år. Mm. Men du är från den här? Från samma byn, ja. När jag hade, eller min familj hade det här huset som stod tomt. Och så blev jag av med mitt hyreskontrakt i Lund. Och så var det såhär, ja men då flyttar jag väl ut där några månader och så letar jag nytt. Mm. Men sen tyckte jag det var så skönt att bo på landet igen. Och jag började odla. Jag blev vegetarian i samma veva också och började blogga samtidigt. Allting hände typ samtidigt. Du var vegetarian hur länge som helst? Nej, det är typ 6 år sedan också. Ja. Okej, för jag bara tänker så här. För när man bor i en stad så är det väldigt många som har den här, du vet, idyllen om livet på landet. Mm. Men du, okej, fast du lever ju den idyllen väl, typ.
Ja, men jag tycker nog det är ganska liksom idylliskt. Ja. Och, men sen många frågar liksom så här, ja men hur är det liksom i november och så där då, när allting är grått? Men jag tycker nog det är skönare att vara på landet då också än att vara i stan liksom. Ja. Och sen, alltså jag jobbar ju här hemma. Jag, all mat som jag flyttar till Vegomagasinet görs ju här, så det är inte som att jag behöver ut och pendla liksom i snöslask och så där heller. Så att är det liksom genom grått väder hela november så kan jag bara sitta in i huset och typ laga mat. Så på det viset så, ja men det är lite skönt. Ja. Men vadå, var du intresserad av att odla innan du flyttade hit? Ja men lite. Ja, men jo, men det var jag. Men det är liksom, när jag då liksom helt plötsligt hade en trädgård där jag faktiskt kunde göra lite vad som helst, då eskalerade det ju liksom. Och men jag började odla liksom, ja men testa nya saker liksom. Och, men det var väl också lite det här som du var inne på, att ja men gör du allting själv och liksom så här. Att, ja men det var också spännande då när jag började odla, att testa att ja men hur är det liksom med rödbetor då liksom? Hur snabbt växer det eller hur... Hur ser en morotsblomma ut eller när blommar de och sådär. Så det var väl mycket liksom att jag tyckte det var spännande bara att se lite processen bakom och ja, men lite att få en koppling till maten som man liksom, ja, men som är en sån daglig sak som alltid liksom finns i ens liv. Mm. Att faktiskt ha någon liten ja, men koppling till maten också. Mm. Jag plockar ju mycket vildväxande grejer när jag flyttade ut från början. Som vadå? Ja, men allt ifrån liksom nypon och björnbär finns här jättemycket och frös in sådana grejer liksom. Och sen ja, men nässlor och kirskål och ramslök är skogen fylld med här också. Så att, ja, det är väl lite så här olika saker hela tiden. Jag är så dålig på ramslök. Jag tror alltid, jag plockar alltid liljekonvaljblad. Men det kanske inte som är fridlyst och giftigt. Men det kanske inte finns så mycket i Stockholm. Eller du är nere i Skåne då och plockar. Nej. Ja, men du får komma ner. Jag skickar en inbjudan till våren. Så kan vi gå och plocka ramslök. Mm. Men smakar det bättre? Det är en jätteledande fråga kanske. Men smakar grönsaker man odlar själv bättre? Både och skulle jag säga. Att vissa saker gör det. Alltså typ om man tänker tomater och sådär. När det faktiskt, de grejerna som behöver verkligen så här mogna på plantan för att ha smak. Det smakar absolut bättre när man har det. Men framförallt så tycker jag att det blir lite en annan liksom, ja men typ en känslomässig koppling till maten. Liksom att, ja men lite här att man kan faktiskt själv. Man kan liksom hushålla, man kan liksom... ta hand om sig själv, typ. Ja. Det är skönt att slippa liksom köpa allting också. Och sen tycker jag det är så tråkigt just med grönsaksdisken att det, när man går där och kollar vart saker kommer ifrån så är det liksom så här, nästan ingenting är svenskt fastän man är liksom mitt uppe i liksom skördesäsong i Sverige. Så det är bara så här, ja men typ rödbetor kan vara svenska liksom och morötter, men sen resten är ju nästan importerat och det tycker jag är lite tråkigt också. Fastän det finns jättemycket liksom bra importvaror. Men det blir ändå så här, det känns onödigt tycker jag. Mm. Och bor man då på landet och har liksom massa mark så är det ju klart att man kan liksom använda sig av den. Ja men det, jag tycker det är så frustrerande just den grejen att inget smakar heller. Mm. Och man blir så lätt, man blir så här avtrubbad för man tänker typ så här att ja, men det är väl så här en, jag vet inte, rödbeta ska smaka. Mm. Ja, smakar ganska mycket. Men typ så här en tomat ska smaka. Mm. Och så, det finns ju folk som aldrig har smakat en riktigt god tomat. Ja, ja det är ju lite sorgligt också att tänka sig så. Det märker man ju mycket när man är ute och reser. Liksom, att helt plötsligt så äter man ju faktiskt en frukt som har växt på de förhållandena där den mår bra. Och att den har fått liksom mogna på plats. Och man bara så här, jag minns när jag var typ så här i Turkiet och käkade charonfrukter. Liksom, och hur de liksom var... typ 3 gånger så stora som de är i Sverige. Ja. Och liksom så här mjuka som plommon. Ja. Det var liksom en helt annan frukt än den som, man, som jag hade ätit innan. Ja. Så det kan vara väldigt stor skillnad. Ja. Har din matlagning... Vänta, du blev vegetarian när du skaffar gården här? Ja, typ i samma veva. Ja. Men har din liksom, har ditt sätt att typ se på mat och laga mat, har det förändrats av att du faktiskt odlar själv? Det tycker jag nog. Ja, det tycker jag. Och allt mer har jag börjat vilja göra mer enkel mat just där råvaran mer ska få komma fram så att man inte tar liksom 15-20 ingredienser och råvaror för att göra en maträtt utan mer kanske, men gör lite
nästan vegetariskt, eller vegetariskt, italienskt tänk i matlagning, att man liksom så här bantar ner råvarorna så att man kör kanske tre grundsmaker eller liksom så här som man utgår ifrån och gör någonting av det, så att liksom gör man en pastasås med fänkål så smakar den fänkål och att det liksom inte är ett, ja, massa olika. Ja, men det är så här, det tycker jag är typ, eller det är ingen fördom, men det är lite, jag tycker att det har förstört lite hela tänket att pratar man vegetarisk mat så är det alltid någon som säger ah, men det tål jättemycket kryddor. Du vet, helt på man bara, alltså kan det smaka vad det är liksom. Och ja, men, den typen av vegetarisk matlagning kan ju vara supergod också, med att tänka med alla indiska grytor och grejer. Och det kan man ju göra liksom en eller två dagar i veckan, men sen de andra dagarna vill man kanske ha någonting helt annat som inte är bara massa kryddor och smakar tusen saker liksom. Men då tycker jag det är kul att ja, men, göra det lite mer basic så, att verkligen hitta råvarorna och liksom så här låta dem också skina igenom lite i maten. Men jag gillar ju att du, jag gillar ju dina recept för att de är så här, det är så svensk liksom, fast med en twist. Och det är väldigt mycket, även om du gör en indisk grej så har du kanske typ så svenska råvaror. Ja, men precis. Är det så med, eller är det liksom jättemedvetet? Ganska medvetet skulle jag säga, för att jag tycker det är kul att men att det känns lite att man kan ta det lite mer till folket kanske, att ja, men det är ju sånt som vi har här liksom, och alltså än en gång kanske det blir liksom så här, har man en trädgård och man odlar saker så blir det lite så här att ja, men då blir det väldigt liksom saker som växer bra i Sverige som jag använder i matlagningen också. Sen tycker jag det är kul liksom att verkligen följa säsongerna och liksom hamna mer i det att man liksom lever liksom lite säsongsmässigt. Det känns liksom som att ja, men vår värld utvecklas så himla snabbt, men människokroppen är liksom så himla gammal liksom, och vi har inte förändrat så himla mycket rent liksom så att ibland kan jag känna att det är lite skönt att få gå tillbaka till väldigt så här basic tänkande, att ja, men bara så här, nu är det höst, då kanske man går in i ett annat tänkande, man kanske kan vara inne lite mer, man kanske kan ta det lite lugnare, man får pusta ut liksom, och det, ja, men ja. Och så blir det lite också att man äter mer efter säsong, så att men då kommer alla de här råvarorna som är liksom maffigare, alltså all lök och betor och pumpor och sådär, det är mustigare mat, och det är vad kroppen vill ha också på hösten när man blir tröttare och det, man vill ha varm mat liksom, och det, men lite kryddigt kanske. Så att på det viset så tycker jag det liksom, råvarorna följer säsongen och liksom kroppens behov väldigt bra också. Så då blir det nog automatiskt lite sådär att att det blir ganska svenskt råvarumässigt. Men det är så här, för man blir ju dålig på det här med säsong. Eftersom man inte behöver handla säsong. Nej, men precis. Det finns ju alltid liksom. Och det är fantastiskt på många vis. Men jag tror det kan vara bra att tänka liksom ett steg tillbaka. Ja. Och ja, men faktiskt välja lite sånt som är i säsong. Och låta kroppen hänga med där också. Ja, men det var så kul för att vi var i Los Angeles förra våren, och så vi var på en sån här bondens marknad, och så vi hade en massa citrusfrukter eller vad det nu var, och så frågade jag typ så, men finns det ingen, har du någon lime? Och han bara den växer inte, alltså den är inte mogen nu. Jag bara okej, så tänkte jag, shit, vad kul det var att man hade gått in i matbutik som faktiskt var efter säsong, för det hade ju inte, menar, det var inte en helt annan grej. Ja, det hade ju, ja, det är en intressant tanke, för det hade ju sett otroligt annorlunda ut än vad det gör idag. Har du alltid varit intresserad av mat? Ja, ganska skulle jag säga. Men det var också någonting, maten blev mycket mer intressant också när jag flyttade ut hit och men blev vegetarian, eller liksom odla. Allting liksom kom på en gång då lite. Varför blev du vegetarian? Jag såg faktiskt på tv, det var Gustav Mandelmann som skulle slakta en gris. Och då var jag så här, jag bara ville sappa. Och jag bara sa, men vänta, alltså jag äter gris. Jag kan ju inte sappa och fortsätta äta gris eller djur överhuvudtaget. Så att antingen var det så här, antingen sappar jag och då blir jag vegetarian. Eller så fortsätter jag titta och då kan jag liksom fortsätta. Så bara kände, nej, jag sappar. Och sen blev jag vegetarian bara. Och ja.
Vad har du, just det, vad har du för djur på den här gården? Är det, säger man gård? Det är en gård. Nej, ja, ja, men jag vet inte själv. Det är ju en liten gård, ja. Men ja. Ja. Hur som helst så bor här katter, höns. Hur många? Och sen, jag har 3 katter. Okay. Och 6 hönor. Och sen 2 gamla skruttiga hästar också som, ja, lever sitt egna lilla liv i hagen här. De har inget syfte, så alla köttisar bara. Nej, de men måste precis. Ha jobb. Deras, sen... deras liv är det enda syftet just nu, ja. Så att de får gå här och... Hur gamla är de? De är 29 år. Ja. Så, så gamla de blir. Och just det, du har en hörna som jag ska krama sen. Ja. Det har varit min så här långa dröm. Ja. Ja, men jag har en tam, eller de är ganska tama allihopa, men den här hönan, Solelilja heter hon. Mm. Hon har varit utställningshöna, så att henne kan man bära upp och ja, men hon är väldigt till. Vad betyder det? Jag vet, ja, jag tror att hon har varit så här, ja, men ställts ut och visats upp att det här är ett fint exemplar av den här rasen. men ja, jag var på lite semester i somras så hade min syster köpt lite nya höns när jag kom tillbaka. Mm. Varav hon var en av dem. Ja. Jag tänkte bara, hur gör du när du tar fram recept? Mm. Är du sån som bara går ut och plockar upp någonting ur jorden? ja, det, alltså ibland funkar det på det viset. Ja. Liksom att jag behöver ha någonting liksom, att äta och jag ser vad som finns. Men oftast, alltså just när jag ska hitta på recept som ska vara typ i vego eller i böcker och sådär, så är det, då brukar det vara ganska genomtänkt lite liksom vad det är för typ av maträtt överhuvudtaget som jag vill göra, lite vad det ska liksom, ja, vad det ska ha för syfte egentligen. Ska det vara liksom en snabb rätt som man kan ha i vardagen, eller ska det vara liksom något nytt spännande liksom mat från någon annan del av världen, eller ska det vara, ja, men bara någon helt ny vegansk rätt. Så då tänker jag väl efter lite mer i början lite vad jag vill göra, och sen börjar jag fundera kring vilka råvaror som ska i där, och då blir det ju mycket som du var inne på, att det blir väldigt svenska råvaror. Att ja, men då kanske jag gör en indisk gryta, men att det blir kanske mer, och så tänker jag att ja, men då är det oktober nu och då plockar man in sånt som finns här omkring i oktober. Så lite så tänker jag kanske. Okej, jag tappar min fråga helt. Det var garanterat någonting med mat. har du så här prestationsångest? Om du bjuder hem folk på middag? Mm. Eller på fika? Jag trodde nämligen att du hade typ så här snickrat bordet vi sitter vid. Och trodde det var sånt som gjorde allt. Jag har slipat. jo, men både och skulle jag nog säga. Ja. Jag tycker samtidigt... Ja, men jag tycker det är härligt att liksom umgås, och jag är väldigt emot liksom det här med de här höga trösklarna som kan finnas med när man liksom ska umgås eller liksom när man träffar folk. Så att ibland kan jag känna att det känns lite jobbigt, fast när jag liksom så här medvetet inte vill att det alls ska vara jobbigt. Men ibland så känns det lite som att det förväntas något särskilt, eller ja, att man har mycket att leva upp till kanske. Så lite blandat, men mest tycker jag det är trevligt. Vad brukar du bjuda på? Oj. En jättejobbig fråga. Ja, det var det. Men okej, är det lika jobbigt att fråga vad du lagar? Ja, men som en vanlig dag liksom. Mm. Vad ska du äta ikväll? Ikväll, alltså nu, jag håller ju på att flytta recept till vego, julnumret just nu. Så det är fullt upp med massa spännande hemliga recept till det. Men, nej, men det blev faktiskt rester ikväll för att jag hade så här stora matlagardagen igår. Så att, det är en soppa bland annat på gång, marokkansk. Så det blir väl det. Det är så kul för att... man får alltid den frågan vad man äter, och folk tror att man står typ, jag gör ju inte det liksom. Mm. Och nu typ de senaste dagarna jag hittat en sån här crockpot, en sån här slow cooker. Så jag bara gjort det här böngryt, och det är så osexigt, men det är typ det man är, det jag äter. Men det är så kul att folk alltid tror att man ska göra så mycket mer. Nej men jag tycker bara så här, är det bara gott så tycker jag det kvittar liksom vad det är. Alltså då tycker jag en böngryta är super att bjuda på.
Jag tycker det är bra om man kan liksom förbereda och ha saker liksom gjort innan, så att jag, men just kanske med prestationsångesten, att jag kan ha gjort det dagen innan och verkligen så här smakat av att det funkar liksom. Så man inte behöver stå där liksom så här, men typ 10 minuter innan folket kommer och man bara så här, shit, det blev ingenting. Nej. Så ja, men nej, bara det är gott, så tycker jag liksom att då finns det liksom ingen fin och ful mat riktigt. Nej, det är ju sant. Hur går det med odlandet i år? Odlandet, det är ett lite så här viloår. Jag skrev ju en julbok i början av året, så att hela, jag hade jul fram till påsk i varje fall, så då kändes det lite sent att börja med odlandet efter det nästan. Nej, så att det har blivit lite så här mellanår, men det kan vara skönt att ta paus också, och det är lite... Men det är lite så det ska vara, tycker jag. Att livet ska inte stå och hänga på liksom ens grönsaksodlingar, utan är det kul ett år så kan man satsa hårt, och vill man ta det lugnt ett annat år så kan man hoppa över det. Så att nu börjar jag redan drömma om nästa års odlande. Nej, jag kom igång lite sent, så att det var mycket som blev uppätet av sniglar och så här. Så att, och då blir det lite tråkigt. Så att jag anlade en bärträdgård istället, som jag håller på med nu. Och... Äter du inte sniglarna upp sånt då? Nej, inte så mycket. Nej. Bär är lite mer förskonat än grönsaker faktiskt. Så att, men då har jag hönsen istället som är där och nafsar. Kan inte hönsen äta upp sniglarna? Du måste träna upp dem. Ja, alltså den ena, hon som du ska få hålla, Sola, hon äter lite sniglar. Men egentligen är det bara myskankor som äter de här sniglarna. För det är de här spanska, spanska sniglarna som har det här speciella slemmet som inga andra djur nästan kan äta, för att det är så otroligt slemmigt. Så det är bara en anksort som äter dem. Skaffa några sådana. Ja, kanske det. Nej, men nu ser jag bara fram emot nästa år. Och det ska bli... Och det tror jag kan vara bra också, att har man då haft ett pausår så blir det liksom extra roligt nästa år istället att dra igång allting. Så då får det bli lite så här självhushållningsprojekt, att se hur långt man kan stå sig med egna grönsaker framförallt. Är det målet? Ja, men jag har lite sån vision att testa och se lite hur... vad det kan bli av det liksom. Hur kan jag ha liksom grönsaker infryst typ hela hösten eller sådär, eller kan det vara liksom tidigare har jag haft liksom pumpor fram till, men jag har fortfarande pumpor nu i liksom augusti från förra året som har legat liksom ett år. Så det är lite sånt som jag vill liksom kunna ha. Vad är det för grejer man odlar då? Är det typ svenska grejer? Du blir såhär själv, vad heter det? Självhushållande. På typ såhär kiwi liksom. Ja, vi får väl se. Jag har ju kiwi i växthuset. Ja, men absolut, det kan man bli. Så att det får vi väl se. Nu, min planta är ganska ung, så att nu är det första året i år som jag faktiskt får någon frukt överhuvudtaget. Men vi får väl se, nästa år kanske det är liksom 10-dubblast. Så då kanske blir självförsörjande på kiwi. Men annars, som du var inne på, annars så blir det ju, alltså om man tänker då svenska råvaror, vad nu det är egentligen, men det är ju sånt som liksom är sånt som är anpassat och växer bra i Sverige. Så det blir väl mycket liksom rödbetor och andra rotfrukter kanske. Grönkål är ju jättetacksamt och lättodlat. Det kan man väl odla hela året, va? Växer inte det i snö typ? Jo, absolut. Så att där kan man börja skörda liksom redan i juni, och sen så står det liksom, en planta är ju 2-årig, så att där kan man liksom låta den stå liksom hela året, så att man kan ha grönkål året om. Och det är lite sånt som är tanken, att det ska vara lite smartare av och sådär. Men sen blir det mycket pumpor och squash också, sånt som är rikgivande. Det finns vissa typer av bönor, störbönor, som också kan ge enorma skördar. Hur ser de ut? De är ganska långa, och sen finns de i olika färger, så det kan vara gröna, vaxbönor finns också liksom som störbönor. Okay. Och purpurbönor då. Just det. Så ja, det blir lite olika. Ja. Hur gör du när du ska göra en bok? Hur gör du? Jag ska ta lite tips nu. Nej, men från början så har jag ju liksom en tanke om vad jag vill göra, eller om förlaget har en tanke om vad de vill ha för någonting. Sen bara sätter jag mig ner och liksom hittar på
en målbild, liksom, typ 40 recept kanske, som jag tänker blir en bra spridning. Det beror helt på vad det är för bok man ska göra, men det kanske är bra spridning med eller bakat och liksom matlagning eller drycker och måltid och frukostar. Ja, vad man än vill ha för inriktning, såklart. Och sen, sen är det bara att sätta igång och börja laga mat. Och sen efterhand så blir det alltid så här att någon idé som inte blev så god som man tänkte, och då får den liksom kasseras. Och så, men då har man ändå hittat på typ 10 nya idéer under tiden som man är igång. Så då får jag ha lite så här, då har jag liksom den alternativa listan där jag får sen välja andra recept också. För men jag gillar att du skriver så mycket om typ råvaran också. Alltså, jag har ju mest recept liksom. Men du har ju väldigt mycket så här text. Ja, men nu i den här senaste Det goda gröna, där, det fick ju verkligen bli liksom en hybrid mellan en odlingsbok och en receptbok, eller en vanlig traditionell kokbok. Och det tyckte jag var fantastiskt att få göra det och verkligen låta texterna och liksom råvarorna komma fram. För att jag känner lite så här att men det var kul att få liksom skriva om råvarorna. Att det känns som att det finns såna höga trösklar för att börja odla också. Att många är rädda och känner att de inte är experter. Och jag menar, jag var inte expert när jag började. Jag är fortfarande inte expert. Men jag kan ändå skriva en bok om odling. Och att lite att folk kan känna att det kan vara okej. Att man måste liksom inte göra allt precis superrätt från början. Det blir ganska bra ändå. Oftast i varje fall. Och om det inte blir bra så vissnar det. Så det är liksom inte så mycket som kan gå superilla. Så det tycker jag var jätteroligt att kunna liksom bara, ja, men som en halv nybörjare liksom prata om mina erfarenheter egentligen om odling och liksom när jag startade från början, vad tyckte jag var svårt? Nej, men det kanske inte är världens bästa att börja med blomkål då liksom, men kör savojkål istället. Att man får lite den bakgrundsbilden liksom, så att man kan göra lite smarta val också när man väljer råvaror, så att man inte tar allt som verkar coolast bara, utan sånt som faktiskt ger någonting. Och då blir det ofta roligare också när man faktiskt får skörda liksom squash upp över öronen. Ja, den är väldigt avdramatiserande för sådana som jag som vill börja liksom. Ja. Men vad, när kommer julboken? Den kommer, jag tror det är slutet av oktober som den kommer ut. Aha. Jag har ju faktiskt kollat i den. Ja. Den är ju sjukt fin. Tack. Vad, ska vi prata om den? Den är så långt fram. Ja, men det väljer du. Men för det är ju en blandning av allt möjligt. Ja, men faktiskt det var ganska många grejer som jag kände att det var lite så här blandat kring. För att dels så är det liksom, om man bara tänker på julmaten, så finns det ju lite två läger. Folk som liksom vill ha helt nya rätter och folk som vill ha väldigt traditionellt. Sen går man dessutom och tänker att man gör en vegansk julbok, så är det ju fortfarande så här också att då ska det liksom vara. Men ska man då liksom veganisera den gamla julmaten eller ska man bara göra nytt? Och det blir liksom mycket, mycket blandat där. Så att jag tror det blev väl en hyfsad liksom kompott av allt möjligt. Att jag ville ge någonting till liksom allihopa där. Att det är både de gamla traditionella julrätterna, men också vill man köra liksom ett helt liksom nytt grönt julbord, så är det liksom så här, ja, men december råvaror som man kan göra liksom en buffé av eller använda i julbaket eller vad som helst. Så det blir lite, det är blandade kompottar och också så här mellandagsmat eller så, lite juliga rätter eller hur man kan göra med rester och så. Ja. Jag tycker det är jättebra för att man gör ju ett julbord. Ja, men precis. Ja, vad kul. Nej, men vi kommer ju ha med i julnumret av Vego. Ja, lite recept. Det säger jag. Men alla borde köpa den. Det är fint. Den är ju helt vegansk också. Ja. Det är väl alla dina egentligen. Eller inte, Det goda gröna och Det goda gröna julen är ju. Ja, där är honung i Det goda gröna i ett eller två recept. Ja. Annars är den också helt vegansk. Ja, ja. Skitkul. Vad finns det någon grönsak du tycker folk borde upptäcka som är dåliga på att käka? Oj, den var svår. Men pumpa kanske, för den tycker jag är, alltså, den är ju otroligt bra säsongsmat liksom.
Men hittar man pumpor från, hittar, eller jag har ingen koll, men hittar man pumpor från Sverige? Du vet ju faktiskt inte riktigt. Nej, jag vet inte. Det är väl upp till en själv liksom vad man vill. Jag tror det finns ju, ibland tycker jag att man kör runt på landet liksom, så ser man så här, här har de en pumpaodling. Så att uppenbarligen så finns det liksom pumpor att, ja, som växer i Sverige och att man odlar det så. Men det kanske är svårt att få tag på. Vad gör de med en pumpa? Men jag använder den i egentligen alla liksom möjliga soppor och grytor och allt möjligt, ugnsrostar. Den går ganska snabbt att tillaga, det tänker man inte i och med att det är liksom så här hårt skal och så här, men ja, men snabb liksom. Mm. Lite som sötpotatis. Men att den är verkligen liksom lättodlad i Sverige typ. Mm. Nej, så pumpa slår ett slag för. Mm. Jag tycker pumpa är helt fantastiskt. Mm. För att man kan verkligen göra typ en gryta. Eller man kan typ... gratäng, man kan göra typ som ost på det liksom. Så här, ostsås med pumpa. Det är så här, sådana tokiga grejer. Oj, det verkar spännande. Men jag vet, men det var för, när vi var i USA så fick vi mac and cheese med pumpasås. Ja, men det kan jag tänka mig, för att det är ju väldigt krämigt liksom. Alltså precis som sötpotatis, att det blir så här super krämigt liksom. Finns det något du tycker är skitäckligt? Oj, det finns någonting. Jag kommer inte på det. Men alltså jag typ selleri. Nej, det gillar jag. Okay. Men jag menar, grejen är den att jag känner att ju mer jag håller på med mat, desto mer liksom kommer jag över det här som jag inte gillade innan. Jag kunde liksom stod inte ut med koriander innan. Nu är det liksom så här min största craving. Jag kan liksom inte gå ifrån mataffären utan tre plantor med mig hem liksom eller någonting. Nej, men gud, det är... Nej, jag kommer inte på någonting nu. Inget som jag tycker är superäckligt, men det finns, jag vet, det finns några grejer som jag inte tycker om, men de kommer jag inte på. Nej, de brukar nog inte handla hem så ofta. Men vad äter du? Har du typ någon guilty pleasure som du äter när ingen ser? Och äter du när du inte står i amerikansk gryta? Har du någon sån grej när du bara typ käkar ketchup och makaroner eller något sånt där? Ja, korv. Sojakorv. Jag grillar ju väldigt mycket liksom, så att då går jag liksom ut i trädgården. Vi har ju gjort en så här liten eldplats, alltså verkligen lägerstyle så. Så då går jag ut och grillar sojakorv med ketchup och senap. Men det är nog också min så här guilty pleasure. Det tror jag nog. Ja. Har du någonting du har gjort själv som blev extra bra? Typ ättikskocka eller du vet såna grejer? Extra bra. Oj. Alltså du tänker liksom något mer konserverat eller lite svillakt. Ja, men typ. Eller om du har egen såhär seitankorv. Jag vet inte hur nördig du är med sånt där. Ganska nördig, men oftast med sånt där, jag vet inte, seitan, det, ja. Ja, nej, jag vet inte. Nej, du vill inte säga någonting. Nej. Men jag tänkte, jo, har du, vi är ju typ mitt i Skåne, ish, nej, okej. Okay. Ja, i södra Skåne i alla fall. Ja. Vad, har du några så här man måste besöka om det börjar, jag vet inte, det kan vara vad som helst. Gärna matrelaterat, men även bara om det är fint. Men nu, vi är ju i Skurups kommun, så jag får ju slå ett slag för Hörte Brygga som precis har öppnat sin lanthandel. Där finns ganska roliga grejer, liksom, lite speciella saker sådär. Om man vill dra igång och göra vinäger eller så här, finns det liksom en moderkultur för vinäger också och sådana grejer. Är det sant? Ja. Det måste vara en moderkultur för vinäger, jag visste inte det. Ja, inte för alla. Äppelcidervinäger kan man göra utan moderkultur och då liksom bildas det väl en egen kultur sen, tror jag. Men vad är det, tror du? Man bara typ tog vin och lät det bli gammalt. Är det inte som man gör vinäger? Ja. Alltså det kanske kan vara så också. Jag har aldrig gjort liksom så här vinäger. Men... nej, men de har ju i alla fall så att man kan köpa moderkultur som ser ut precis som kombucha, typ. Men Hörte Brygga, jag har varit där senast, men jag minns inte riktigt. Men det är som en lanthandel. Ja, de har ju liksom restaurang, började som. Jättefin restaurang. Jag har aldrig ätit där, så att jag kan inte uttala mig om käget. Och sen har de öppnat lanthandel också. Okej, de som är dit. Vad har du fler ställen? Åh, gud, vad svårt. Har du någon sån favoritstrand? Jag tror jag är dålig på att vara turist liksom hemma. Ja. Men har du någon bra strand? För jag tycker att Skåne har de bästa stränderna i landet.
Jag tycker det är skitnice om man åker liksom lite till mot Österlen, så finns det ju liksom, dels är det ju Sandhammaren, och sen lite norrut finns det, ja men typ Kyl heter det. Okay. Där är superbred strand och det är typ inga folk där nästan. Mm. Så det den tycker jag är skitbra. Mm. Sen närmast här är typ att köra till Mossby strand. Och den kan också vara super nice. Nu är det ju så himla snorkallt i vattnet i år. Vi försökte, om det var i förrgår eller någonting, men det var liksom, det var så kallt. Alltså jag bara gick i, liksom, jag kunde knappt gå i med fötterna, utan bara liksom kände i den våta sanden. Och det var så kallt. Den är bra. Ja, nej, så att, det är inget att rekommendera. Nej. Har du någon favoritmatställe eller du lagar all mat själv? Din bästa restaurang är hemma? Ja, nej jag vet inte. Nej men jag är i Ystad ibland, det är liksom närmsta staden här, så att då... Vad finns det där? Där finns ju Söderberg och Sara kaféet som är jättetoppen, och sen är det typ så här Per Hälsas gård, Café Hälsa tror jag det heter. Sen är jag ju så här, älskar ju Raw Food House i Malmö och hänger där en hel del, och ja, Scandwich i Malmö tycker jag har fantastiska mackor. Hur gott. Har det inte klokt? Nej, så det är kanske mina favoriter. Vad gör du på hösten? Ska du göra något? Är det sånt som reser iväg? Ja, men det brukar bli lite att jag, alltså ofta så har jag kört liksom en höstresa, men det är för att jag får typ så här lite livskris varje höst, för att det är typ, då börjar mitt år om på något vis. Då är liksom så här, allt roligt har hänt om man går in lite i den här dvalan igen. Och då blir det lite så här, nej men gud, vad ska jag göra med mitt liv? Så brukar jag åka iväg. Kommer du fram till någonting? Jag vet inte, jag bara fortsätter. Jag förtrycker allt. Ja, och ja precis. Nej, i år så blir det nog ingenting. Jag känner mig inte så livskrisig i år, så att då får jag stannar hemma. Och, Men är man sån som... Jag har alltid tänkt att folk som bor på landet hela tiden har projekt i hemmet. Mm. Typ att nu ska vi typ... jag vet inte vad man gör i ett hus. Lägga, måla, pilla. Ja, men det där rummet bakom dig ska, där ska vi liksom få upp panel på väggarna, och det ska läggas nytt golv. Och sen så ska vi bygga som en liksom slags hyllmöbel i vardagsrummet, och sen håller vi på att göra bärträdgård ute i trädgårdslandet, så då måste vi hänga ut hönsen, så då ska vi bygga staket och grejer. Så att det finns att göra. Ja. Okej, och sista frågan. Som alla de som drömmer om att flytta ut på landet. Du tycker du det, go for it? Eller finns det någon så här varnings... Jag vill ha någon så här varning, för att jag tycker det verkar så trevligt att bo på landet. Men jag vill liksom ändå ha någonting som håller mig fast i stan. Nej, men jag tror det handlar jättemycket om vem man är som person. Jag är ju ganska så här tråkig. Alltså jag tycker om att vara hemma bara. Så då är det roligare att vara hemma på landet än att sitta i en lägenhet i stan. Så att om man är sån, så kanske det är jättetrevligt att bo på landet. Men... Nej men det är härligt att bara kunna gå ut i trädgården, tycker jag, liksom, och inte behöva klä på sig och vara sminkad eller snygg liksom, utan bara så här, ingen behöver se mig, jag kan bara vara hemma. Men det kan ju vara skittråkigt, så att gillar man inte, alltså om man inte står ut med sig själv eller liksom så där, då kanske det inte är så bra idé. För det kan ju bli väldigt tyst och lugnt liksom. Och gillar man att det händer mycket saker och liksom alltid är någonting på gång och sådär, så kan det vara jobbigt kanske. Det är liksom långt att ta sig om man vill liksom träna och gymma och gå på liksom yoga, pass eller pilates eller någonting. Det är bara ursäkt. Ja, men precis. Så då kanske det är bra att vara i stan. Ja. Har du någonting du vill säga? Nej. Det är nu du ska hålla ditt brandetal. Ja. Det var. Go vegan. Yay. Men vad kul att du gästade Vegopollon. Kul att få vara med. Yay.